Det är att ta reda på vilka företag som passar dig och din profil. Ta reda på vilka företag som har de tjänster som du är intresserad av. Och kontakta dem och berätta för dem varför du vill jobba där. Hela 80% av alla tjänster i Sverige som tillsätts görs på det sättet. Det är väldigt få tjänster som tillsätts genom att någon svarar på en annons. Så sitt inte och vänta på att det ska komma ut en bra tjänst på annons, utan kontakta de ställena där du vill jobba och berätta det för dem.